Den här uppgiften, jag tänker att göra genom att använda den här tanken. Y minus y sub 1 är lika med y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1 multiplicerar med x minus x sub 1. Det är den som jag ska använda. Okej? Då kör vi. Vi tar A. Det här är ju vårt x sub 1, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Se. Okej, så har vi i, subtraherar med y sub 1 som är 1, är lika med y sub 2 som är negativ 3 minus 1 genom negativ 6, subtraherar med negativ 4, multiplicerar med x minus x sub 1 är negativ 4. Okej, så i minus 1 är lika med är negativ 4, subtraherar med, dividera med negativ 2. Den här blir positiv, så negativ 2 bara kvar. Multiplicera med x plus 4. Så har vi i minus 1 är lika med 2 multiplicerar med x plus 4. Och då har vi i minus 1 är lika med 2x plus 8. Och där har vi båda led med 1. Med 1 så har vi i är lika med 2x plus 9. Där är vår funktion. Okej? Nästa. B. Jag använder exakt samma. Så x sub 1, x sub 2. Nej, i sub 1 menade jag. I sub 1. Och sen x sub 2. Y sub 2. Då har vi i subtraherar med y sub 1 som är 48 är lika med y sub 2, den är 45 minus 48 genom 400 subtraherar med 250 multiplicerar med x subtraherar med 250. Så i minus 48 är lika med, den här blir negativ 3 genom 150. Så om vi förkortar det med 3 multiplicerar med x subtraherar med 250. Så i minus 48 är lika med negativ 150 delar x subtraherar med 250. Så då har vi i subtraherar med 48 är lika med negativ x genom 50 delar addera med 250 dividera med 50, det blir bara 5. Okej, så addera vi båda led med 48. Så har vi i är lika med negativ x genom 50. Addera med, vad blir det? 53. Ska vi titta på c nu då? Jag vill ha en annan penna. C. Så gör vi. Och då har vi x sub 1 där, y sub 1, x sub 2, y sub 2. Så har vi x sub 1. I minus y sub 1, menade jag, det är 4, är lika med. Y sub 2, det är 4 minus 4. Dividera med 15 minus 12. Multiplicera med 12. X minus x sub 1, 12. Som ni ser, den här är 0. Så allt den här är 0. Hela den här är 0. Den. Så har vi i minus 4 är lika med 0. Så i är lika med 4. Där är vi klart redan. För din då. Då har jag redan nämnt där. Genom origo så det är 0 och 0. Och sen vi har den här som x sub 1 och y sub 1. Men jag kanske kan ändra det. Kan göra den till y sub 2.
x sub 2 och y sub 2. Det är vår x sub 1, y sub 1. Kan vi göra. Så d, så har vi i minus y sub 1. Vi ska använda fortfarande den som jag har lagt där. Så har jag 4. Nej. Y sub 1 är 0. Är lika med i sub 2, negativ 2, minus 0, genom 4 minus 0, multiplicerar med x minus 0. Så har vi i är lika med, så ser ni att den här blir negativ 2 fjärdedelar, x borande då, därför vi har 0 där. Så har vi i är lika med negativ en halv x.